Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Lookfantastics skönhetsbox, prenumerationstjänst, kalla vad du vill. Och den här är alltid, jag håller den upp och ner, lika rolig att öppna. Lookfantastic är min favorit skönhetsbox. Jag har en liten reklamlänk och jag har också en liten rabattkod. Jag tjänar lite på reklamlänken men inte koden. Jag länkar den informationen nere i min beskrivning. Så använd gärna den om ni är taggade på att starta en prenumeration. Den här är så fin, den är typ lite pastellrosa och sen, I love it, jag är väldigt inne på rosa idag. Rosa highlight, rosa allting, älskar det. Jag är supertaggad, Lookfantastic gör som sagt min favoritbox. Jag älskar att öppna Lookfantastic boxar. Och någon berättade för mig, jag kommer inte ihåg vem det var, att det var en riktigt bra box den här månaden. Första som alltid är i varje Lookfantastic är, nu ska vi se här, månadens L. Och det här är alltså L och på framsidan den här gången är det Sienna Miller. Och sen har vi en svensk brutta, Alicia Vikander, på baksidan. Hon är reklamen för Louis Vuitton. Spännande, alltid lika kul att få med L-tidningen för att för det första är den i sånt här litet smidigt format. Och sen är det alltid så mycket inspiration, jag blir dö-inspirerad alltid då. Och kolla bara det här gröna. Ja, att bläddra i L och det är alltid kul att ha. Så att jag har så här många högar nu med tidningen. Så alltid lika roligt. Inuti lika fin som vanligt. Det är lite krepppapper, det är rosa. I love it. Jag vet att det kommer lite limited edition Lookfantastic boxar. Jag tror att jag kommer få hem några hemskickade. Oavsett så om ni bestämmer er för att handla någonting från Lookfantastic eller en limited edition box eller någonting, så använd min reklamlänk oavsett. Nu kör vi igång. I'm excited. Det första som jag har i är ifrån märket So Echo, som numera finns i Sverige också. Och det här är konjak sponge charcoal. En konjaksvamp är, just nu så är den mjuk då för den håller sig fuktig i den här förpackningen. Men den blir stenhård när den är, den torkar liksom upp när den inte är blöt. Sen blöter man i alla fall upp den och använder den till att rengöra ansiktet. Det står så här: den här produkten är 100% biodegradable, alltså att den är brytningsbar. Beter sig som en gentle exfoliator, alltså en väldigt snäll exfolierande produkt. Den har också charcoal i sig som gör att den är ideell för människor med oily skin. Så jag kommer nog inte att behålla den här, men jag älskar alla typer av verktyg som man rengör ansiktet med tillsammans med sin rengöring. Svampar, maskiner, allting. Det är big fan och mitt ansikte tycker väldigt bra att ha en sån snäll exfoliering hela tiden. Nu har min hund på mig. Som vanligt. Jättekul sak att få, jag tror att många skulle tycka att det var roligt. Jag kanske behåller den, kanske inte. Nästa grej är också en hudvårdsprodukt och det här är Glove Mask. Det här är en handmask. Så det här är från märket Skimono Beauty Masks. Och det står ett serum som är fyllt med shea, aloe vera, hyaluronic acid. Och det här är alltså handkitmask som man sätter på händerna. Okej, jag är excited. Den här måste jag testa. Kanske redan ikväll. Spännande, jag har väldigt torra händer, jag bygger också naglar så mina nagelband och sånt behöver alltid mycket fukt. Superkul, jag har aldrig testat en sheetmask för händerna innan, har ni gjort det? Funkar det? Är det någonting bra? Är det någonting dåligt? Do tell. Nästa produkt är, det här är en av mina absoluta favoritprodukter, jag har en här någonstans bara. Jag vet inte var han står nu, jag hade den i morse så jag kanske har flyttat på den. Det här är en av mina all time favoritprodukter, det här är NUX. Och det här är alltså deras Multipurpose Nourishing Oil. Och den här har jag i massa varianter. Det här är Rich-varianten som är något fetare. Jag brukar använda originalet eller den med skimmer i sig. Om ni undrar nu vad det som låter så är det hunden som äter, I'm sorry about that. Men, alltså sjukt kul grej att få, det är 10 ml, den här kommer räcka, alltså forever. Alltså jag har en stor som jag började på för typ ett år sedan. Jo men den här, den jag hade framför mig som jag använde i morse förresten. Här står det nu, den var lite nära, det här är den med skimmer i sig idag. Jag hade den då för att jag spelade in någonting speciellt till Instagram. Jättekul att få i alla fall, jag är lite övertygad om att ni skulle tycka om den. Sedan har vi, nej men den här jäveln alltså. Har ni sett mig öppna mycket kalendrar så har jag fått massor av den här. De kör hårt på den här alltså. Det här är från märket This Works och det här är deras Deep Sleep Pillow Spray. Jättemånga utav er säger, det funkar jättebra. För mig
funkade inte alls. Jag har lite problem med väldigt, väldigt starka lukter. Speciellt väldigt mycket nära så här. För att jag har haft problem tidigare väldigt, väldigt mycket med migräner. Och allt funkar helt enkelt lite på mig. Och det här är alltså väldigt, alltså vad ska man säga. Det är mycket dofter, de här starkt doft. Så jag kan inte använda dem. Och jag har säkert 5 stycken nu. Jag vet inte vad jag ska göra av dem. Men ja. Sedan är det från märket Dr. Botanicals. Det här är deras Hemp Infused Natural Nutrient Moisturizer. Och för er som inte vet så är hemp en av mina favoritingredienser. Hela hemp-serien från Body Shop är ju så jävla bra. Och jag är mycket taggad på den här. Vi ska se här hur den ser ut i ingredienslistan. Helt okej, tror jag. Lite alkohol, men de är ganska långt ner. Spännande. Ser ut att, eller taggad på att testa. Alltså Dr. Botanicals gör ganska mycket bra hudvård, tycker jag. Jag har testat flera saker från dem innan som jag har tyckt om. Och verkligen alltså gillat. Det här är 30 ml. Älskar förpackningen, så himla fin. Fin färg, fin kork. I love it. Mycket, mycket kul att få. Sist men absolut inte minst i boxen är det från märket ESPA eller ESPA. Jag vet inte. Det här är deras Smooth och Firm Body Butter. Och ni vet, om ni har sett mina empties, att jag älskar att smörja in kroppen. Alltså älskar, älskar, älskar. Så det här är alltså en rich body moisturizer. Den ska vi direkt testa. Jag har ju inte smörjt in mig på säkert 8 timmar, ni vet. Det går aldrig. Oh, så. Vad fet den var. I love it. Åh, gud vad gott det luktar. Ganska, ganska starkt, men väldigt, väldigt gott. Den här ställer jag bland min andra växande hög vid sängen. Mm. I love it. Så himla kul tycker jag i alla fall. Så, vad var roligast i boxen? Nux. Inget smink alls den här månaden. Lite chockad. Men jag måste säga att jag är mest taggad på de här handmaskerna. Så himla rolig grej ändå, måste jag säga. Vad tyckte ni om den här boxen? Absolut inte en fullpottbox, men roligt. Jag kommer nog behålla allting utom Deep Sleep sprayen. Så det tycker jag ändå är ett bra betyg. Sjukt kul. Hoppas att det kommer lite limited edition boxar snart som vi kan gå igenom tillsammans. Ha en helt fantastisk dag nu. Glöm inte bort att använda rabattkoden, reklamlänken och det när ni börjar prenumerera. Så syns vi igen antagligen ganska snart.